Det har blivit dags för The Swedish Shortnouts första spelning där vi ska testa det här in-ear monitoring-systemet som är trådlöst. Så det vi lyssnar på under spelningen kommer skickas från den här mackapären till en av de här trådlösa mottagarna där vi har kopplat in hörlurar. Jag har testat det rätt mycket och jag tror att allt ska fungera, men om någonting går fel tänkte jag att som backup så kopplar vi in en sån här hörlurssplitter här. Och så kan vi bara koppla in hörlurarna direkt i den mitt under spelningen liksom, om någonting skulle gå fel. Men ja, jag har testat det rätt ordentligt, så nu är det dags att åka iväg till spelningen som är Nimbus 2022 i Sundsvall. Nu är vi äntligen på väg till Nimbus. Vi har stannat här i härliga Bönan för att njuta av solen. Och vinden, det blåser från havet och allt är härligt den vackra sommardag i juli. Har du övat mycket? Lite, jag har övat tillräckligt skulle jag hoppas. Jag övade igår. Så bara vi kan alla låtar så ska de nog fungera. Bara vi kan få ihop tekniken. Jo, ja, helt öppen. Veterinären. Ja, det är ju lite teknik idag. Mer än vi någonsin haft, i alla fall på en spelning med publik. Eller hur? Det har kanske varit värre när vi har varit bara digitala. Eller Jag tror Dobby Online var värst hittills. Ja. Dobby Online var ett fantastiskt evenemang som vi tyckte om att medverka i. Ja, det var fantastiskt. Men teknikmässigt så var det en utmaning eftersom att vi för oss själva gjorde det svårt. Ja, helt band och skulle livestreamas. Lakan. Och dessutom skulle ett lakan släppas, ja. Vilket var en avancerad teknisk manöver som krävde flerårig träning och kompetens. Men regler gäller varje en och vilka drakar också ha. Drakar behöver inga regler. Numera har ju jag ett stativ där man kan sätta upp en svart backdrop som inte är ett lakan. Du har skaffat en lakan... En backdrop-hållare. Så alldeles snart ska vi sätta oss i varsin bil igen för att vi behöver lite personal space och köra vidare mot Nimbus i Sundsvall. Missa inte det. Woho! Men stopp ett tag nu. Innan jag visar hur vi kopplade in allting på plats måste jag förklara varför tekniken är så komplicerad här. Och det är ju framförallt för att Jimmy inte kunde vara med på plats och spela trummor, så vi var tvungna att spela in honom i förväg. Så det första jag gjorde redan över en månad innan konventet var att åka till Jimmy och spela in trummorna och även lite mellansnack. Hallå Sundsvall. Hallå Sundsvall. Hallå Sundsvall. Live från Stockholm. Direkt till er. Tjong, pang. Ja, den är det. Och trummorna spelade vi in till en metronom, det vi brukar kalla för ett click track. Och sen när vi spelar till det, sen spelar vi efter samma click track. Och på det sättet vet vi att vi spelar exakt i takt med varandra. Så länge som jag vinner är det okej. Men om ni skulle svimma, jag syns för dig. Vem bryr sig om att domaren säger nej? Jag skiter i det, hej. Väl på plats då har vi kopplat in sångmikrofonerna i kanal 1 och 2. Det hade faktiskt redan gjorts när vi kom hit. Och även en pratmikrofon i kanal 3, men den kommer vi inte använda. Sen kommer ju då Jimmys backing track från min dator här som är kopplad till mitt ljudinterface som är min Steinberg UR22. Den har ju en stereoutgång då som normalt sett då alltså är vänster och höger. Men jag använder så att vi har vänsterkanalen som click track och högerkanalen som backing track. Så click tracket går här med den orangea kabeln till kanal 4 i mono. Och backing tracket går med den vita kabeln till kanal 5-6 då. Eller ja, bara kanal 5 för det är mono. Hade jag haft en till utgång på mitt ljudinterface kunde vi haft backing tracket i stereo. Men det gör väl inte så stor skillnad. Sen har vi kopplat in keyboarden på kanal 7-8. Den är också i stereo. Och gitarren på kanal 9-10. Också den i stereo. Och slutligen har arrangörerna kopplat in sin mobil på kanal 11-12 för att kunna spela deras backing-grejer i början. Och den sista kanalen är bara effektkanalen som är vårt reverb. Sen använder jag även den här gruppkanalen för att spela in sången och keyboard och gitarr. För på det sättet kan jag få en bättre inspelning till den här videon. Om vi vill släppa någonting live efteråt kanske. Och sen skickas förstås allting ut till PA så att publiken kan höra någonting. Eller jag säger allt, men inte riktigt allting. För vi har ju våra in-ears. Så vi använder den här mixerns
AUX 1-sänd för att skicka till våra in-ears. Och dit skickar vi ju också click-tracket. Men det skickas förstås inte till PA, för det ska ju bara vi höra i våra öron. En svensk liten drake är allt jag är. Jag vill ändå hjälpa till att slå Voldemort. Men så fick det tydligen inte gå. Jag var alldeles för långt bort. Ja, det verkar som att allting fungerar. Tack så mycket, det är vi som är The Swedish Short Snouts. Tack för att ni är här och tack för att vi fick komma. Men det där gick väl ganska bra, eller? Ja, det gjorde det väl. Det gick väl inte värre än vanligt. Nej, men jag tyckte det var ganska imponerande när vi lyckades så här spela och sen hoppa av och i takt med Jimmy och allting. Ja, Erik, du var jätteduktig. Du var jätteduktig på att vara i takt med Jimmy. Ja, men ja, du också. Tack. Det var några saker som gick lite fel. Jag tappade ju min medhörning när vi skulle börja med Drakveterinären. Eller redan innan. Jo, ja, helt tappade. Veterinären. Och få hjälp med besvären. Och jag borde ha redan där och stoppat den och kollat den, men jag gjorde inte det. Så då fick du börja den, vilket blev lite dumt. Men sen kom vi in i den och sen gick jag in på sladd-backupen istället. Att vara hos veterinären alldeles själv. Jag märkte inte att du gick in på sladdbackupen. Ja, det gjorde jag i alla fall. Ja, jag bara fortsatte sjunga och tänkte, nu är Erik inte med mig, men det är okej. För det som hände innan såg jag att jag hade råkat välja fel kanal på min mottagare. Så, och den här är lite dryg, för den har 6 kanaler. Så vi är på kanal 1 normalt sett, så nu är jag då på kanal 2. Och då måste jag trycka kanal 3, kanal 4, kanal 5, kanal 6 och kanal 1. Och det tar typ 2 sekunder för varje kanalbyte. Så det tar ett tag att komma tillbaka. Så det var det jag gjorde efter Drakveterinären, när du var tvungen att göra trolleritrycket inför Tron in the Dungeon. Det var lite ovanligt mycket tekniska problem så vi var tvungna att liksom dra ut på tiden för den här gången. För det brukar räcka med ett trolleritrick under ett gig. Ja. Och jag började inte ens med trolleritricket den här gången utan jag bara körde 1000 andra grejer. Men det blev ju jättebra ändå. Men det enda andra som hände var ju att datorn började låta skumt vid ett tillfälle. Och vi kanske får starta om den här låten för någonting gick fel. Det måste ha blivit... Jag tror Gyllene och Lockman kanske försökte lösa det här lite grann. Och det är väl inte alltid det bästa. Det såg vi en gång under soundcheck att trummorna blev väldigt... Det är någonting i kombination med laptopen och ljudkortet. Jag behöver nog byta ut båda två. Så nu är det dags att köpa en ny dator, nytt ljudkort tycker jag. Tycker inte kameraoperatören om den här. Ja, men det var väl allt. Så gjorde vi spelningen i Nimbus 2022 i Sundsvall. Det var allt från oss i The Swedish Short Snouts. Hej då! Nu ska vi äta våfflor. Och vad fin den våfflan var. Vad sjukt. Nej men gud, får jag se?